Ur vägen din fågelskrämma, annars använder jag min kvacksprängare. Tror du att du kan skada mig med 2364 projektiler, va? Här får du! Kanske den här damen i knipa-knappen kan hjälpa mig. Du slår väl ändå inte en dam, eller hur? Jaså, men en dam i glasögon, väl... Ja, men om jag gör så här...